Bilpatrullen. Hej småbilarna. Är det inte lite sent för er att vara ute och leka, även om det är kvällen före julafton? Det är meningslöst att vänta på tomten. Han låter aldrig barnen se honom. Du Matt, jultomten behöver hjälp från bilpatrullen. Han måste dela ut julklappar, för småbilarna är fortfarande vakna. Men om Hector är på semester och Frank är på ett specialuppdrag, så antar jag att du måste få dem att sova själv. Jag förstår. Matt försöker trötta ut småbilarna med gymnastikövningar. Stackars Matt. Han ser ju tröttare ut än småbilarna. Du måste försöka med något annat. Jättebra idé, Matt. Varsin flaska med mjölk borde göra dem sömniga. Jag kan inte begripa att de fortfarande är vakna efter allt det. Du kanske ska försöka läsa en godnattsaga för småbilarna, Matt. Det funkar! Det verkar som att Matt kommer att somna snart han med. Ho, ho, ho.
Tror du att det där kan vara tomten? Tomten låter sig aldrig bli sedd av någon. God jul allihopa! Ho, ho, ho! Bilpatrullen! Hej på dig, Dan! Du måste verkligen vara trött. Du somnade. Vad är det som är fel, Dan? Va? Är det en rivningskula borta? Oroa dig inte, Dan. Vi kallar på bilpatrullen. De kan hjälpa. Hej killar! Dan behöver er hjälp. Han somnade på byggarbetsplatsen och nu har han blivit av med sin rivningskula. Visst är det konstigt? Kan ni hjälpa till? Härligt! Skynda er! Bilpatrullen här, Dan. Berätta vad det var som hände. Det är verkligen konstigt. Din rivningskula bara försvann. Vem träffade du eller pratade med senast, Dan? Cementblandaren Kristoffer. Vad pratade ni om? Berättade du att du inte mådde bra? Att du har en spricka i din rivningskula och att dina kedjor känns rostiga och trötta? Så Kristoffer föreslog att du skulle ta en tupplur? Intressant. Bra idé, Frank. Kolla om kedjan har kapats. Va? Det var konstigt. Det ser ut som att kedjan är helt ny. Någonting är tokigt här. Hittade du någonting, Matt? Hector ska se om man kan se någonting ifrån luften. Följ efter Hector, killar. Spåret leder till nästa gata. Det där är Toms verkstad och målarverkstad. Och där är Kristoffer. Hej Kristoffer, Dans rivningskula är borta. Vet du något om det? Så du tog rivningskulan för att reparera och måla den som en överraskning åt Dan? Så det var Tom som bytte ut Dans kedja medan Dan sov?
Mysteriet är löst, Dan. Dina vänner ville bara att du skulle må så bra du bara kan inför ditt stora jobb imorgon. Sådär. Det här borde få dig att må bättre, Dan. Det var en fin grej att göra, Tom och Kristoffer. Ni är riktigt bra vänner. Och ni är bra detektiver, bilpatrullen. Ni räddade dagen. Vi ses nästa gång. Bilpatrullen! Titta, där är Susie! Hon verkar ha roligt där på skogsvägen. Åh nej! Vinden blåste ner ett träd. Susie, är du skadad? Det verkar som att ett träd föll på din rygg. Vi behöver ta med dig till sjukhuset och lyfta bort den här stammen. Vi ropar på bilpatrullen. Du Frank, här borta. Susie har fått problem. Hon behöver din hjälp. Matt, kan du hämta Amber? Frank, du kan väl komma med mig? Kom igen killar, nu sätter vi igång. Hej Susie, Matt och Frank här har kommit för att hjälpa dig. Tack Frank, nu väntar vi på Amber. Oroa dig inte Susie, Matt gav sig iväg för att be ambulansen Amber komma och hjälpa till. Här är hon! Lyserna slog om till grönt. Du kan köra in nu, Susie. Så där ja. Kör försiktigt in i ambulansen. Perfekt. Vi är vid sjukhuset. Stackars Susie, du måste ha jätteont i huvudet. Men Amber kommer att ta hand om dig nu. Vi ska nog se till att få det där såret rent, inte sant Amber? Är du redo Susie? Blunda. Det är okej Susie. Amber har bomullstussar. Du kommer snart att vara ren och torr. Åh, kittlas det Susie? Nu sätter vi på dig ett plåster Susie. Så där, allt är fixat. Känns det bättre Susie? Då verkar det som att du är klar att åka.
Susie såg fortfarande inte glad ut, eller hur Amber? Mm. Vill du få Susie att le igen? Mm-hmm. Okej, vi ser vad vi kan hitta. Det måste finnas någon i Bilköping som kan hjälpa oss. Mm-hmm. Titta Amber, det är polisbilen Matt. Och han har ett gäng ballonger. Det verkar som att Matt ger Amber sina ballonger. Tack så mycket Matt. Är de till Susie? Amber har någonting mer till dig, Susie. Oroa dig inte, det finns inget vatten att spruta på dig den här gången. Du kan öppna ögonen. Det är så härligt att se dig le igen, Susie. Bra jobbat, Amber. Tack för Amber att åka tillbaka till sjukhuset. Hej då, Amber, och tack så mycket. Bilpatrullen. Hej Amber, fullt upp idag? Vad är det som är fel Amber? Var lilla Amber här och lekte, men nu kan du inte hitta henne. Oroa dig inte, Amber. Vi kallar på bilpatrullen för att få hjälp. Mm-hmm. Hej, killar. Amber behöver er hjälp. Lilla Amber verkar ha försvunnit från sjukhuset. Kan ni hjälpa till? Härligt! Då kör vi! Skynda er! Du börjar söka här ute, Hector, om lilla Amber lämnat sjukhuset när ingen sett det. Bilpatrullen här, Amber. Berätta vad som hänt. Så lilla Amber var här och lekte med en boll och sedan försvann hon. Det var märkligt. Inte där inne. Inte här inne heller. Jag undrar vad lilla Amber kan vara. Vi kollar hur det går för Hector. Har du hittat något, Hector? Detta är verkligen märkligt. Mm.
Du kan vara någonting på spåret, Matt. Kanske studsade lilla Ambers boll iväg på den här båren. Det där är ett förråd. Där inne är hon säkert inte. Hör ni det där? Det låter från förrådet. Bra idé, Frank. Försök att skjuta upp dörren. Akta dig, lilla Amber. En medicinlåda har ramlat ner framför dörren. Det är därför du inte kan öppna den. Bara tryck på, Frank. Du gjorde det, Frank. Nu är du i säkerhet, lilla Amber. Ni räddade dagen, bilpatrullen. Det är bäst att vi berättar för Hector att vi hittat lilla Amber. Tack så mycket. Vi ses nästa gång.